här är kommant LP som är ett kompakt åskskydd. Fördelen med det här åskskyddet är att det inte bygger på en gasurladdning, det vill säga en säkring som måste bytas, utan det här åskskyddet fungerar om och om och om igen. Det fungerar ju då naturligtvis bäst för indirekta nedslag. Direkta nedslag, ja, de brukar ju ta med sig det mesta, men för indirekta nedslag är det här en jättebra försäkring. Det här åskskyddet monteras då närmast radio eller router som du har, och då rekommenderar vi att den här delen skruvas i princip direkt fast på radio eller router. Sen har LP ett uttag här för att ansluta till jord, och sen ansluter man den nedkommande antennkabeln här. Och tack vare kommant antennernas smarta konstruktion så kommer de indirekta åsknedslagen att gå via den här kabeln och rätt ner i jorden, och den anslutna utrustningen kommer att klara sig. En smart konstruktion som man installerar en gång och som sen funkar gång på gång på gång i många, många år. Allt för en bekväm och enkel installation. För mer information om kommant LP, titta på vår hemsida www.induo.com. Tack!